Va? Lily hade en fin dröm om dig. Ja, du får berätta om den, Lily. Kommer strax. Lugn i stormen på Nickelodeon. Du tittar på Nickelodeon. Extrainsatt nyhetssändning. Det är något skumt på gång i bikinibotten. Bizarra fenomen slår samman tre verkligheter till något som kallas tidvattenzonen. Se upp för vad som finns i vattnet. När svamp och fyrkant, korallkollo och Patrik Stjärnas kopp smälter ihop till tidvattenzonen. Nästa söndag klockan 11:30 på Nickelodeon. Hur låter Danger Force på Nickelodeon? Låter som skratt. Låter som action. Låter som danger. Låter som att du måste titta på Danger Force. Varje dag på Nickelodeon. Jag undrar om vi får dela på en dumpling-kombo? Ja, absolut. Inga som helst problem. Åh, Tanja! Kommer strax. Familjen Casagrande på Nickelodeon. Hur låter Danger Force på Nickelodeon? Låter som skratt. Låter som action. Låter som danger. Låter som att du måste titta på Danger Force. Varje dag på Nickelodeon. Livet hos familjen Lund är nu stormigt på riktigt. Den 22 maj, se den riktigt nya serien där uppdragen blir galnare. Och kaoset är maxat gånger 11. Missa inte den riktigt nya serien Lugn i stormen på riktigt. Den 22 maj, bara på Nickelodeon. Nick, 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 nick.